då kommer naturligtvis bästa läget i matchen. Här kommer Wall och där inne är Donio helt fri. Och då är det 1-1 och var kom det ifrån? Hasse Eklund pratar om att vi kan kontra mot dem. Och helt plötsligt så är han där. Godswill Donio. Jag tror mig att Hasse Eklund ändå har lite matjord i fickorna. I den föregående matchen så satte han in Rodevåg. Som hade varit bänkad ett tag. För nu passar han och då blev han matchhjälte. Nu sätter han in Donio.